säger Jag som tycker det du är brukar jättekul. säga, Öystein, som avslutning. När du läser och hör mainstream media, utgå ifrån att det är ren lögn tills motsatsen är bevisad. Ja, det går jag på. Det går jag alltid på. Samma här. Kritiska ögon är Ja. väldigt, väldigt viktigt, framförallt när det Ja, gäller visst. mainstream media. Och det här är inte unikt för Sverige, tyvärr. Nej, nej, nej.